Här står jag då med Nios senaste bil, ET7, som kommer, om allting stämmer som de säger, faktiskt revolutionera bilmarknaden ganska stenhårt. Alltså tekniken som den här bilen sägs ha är ju faktiskt enorm. Men jag tycker vi ska börja och titta på designen. Man vill ju alltså vara väldigt avskalad, man vill vara ren. Man vill, alltså det här är inte ett Kina som gillar bling bling och så här guld och grejer, utan det här ska vara avsmakat, liksom avsparat, enkelt. Det man har som en liten design cue, det är den här hajnosen som bullar ut lite grann snyggt. Sen så jobbar man mycket med såna här lamparrangemanger och huvudstrålkastare. Och allting är väldigt, väldigt, väldigt aerodynamiskt. Den har en CV på 0,23. Alltså 0,203. Alltså väldigt, väldigt lågt luftmotstånd för att få ett långt räckvidd förstås. Räckvidden kommer vara beroende på vilka batterier man har. Och det är extra spännande. Men nu ska vi se på andra designsaker som jag gillar. En trend inom elbilar, det är faktiskt att man ska visa tekniken som man har och man är stolt över den. Här har vi då LiDAR och här har vi kameror. Det är samma sak som Polestar som också har visat sitt precept med exakt samma sak. Man sätter den på bästa stället för att kunna få så bra framåtsikt med de här olika systemen. Den har 32 stycken olika sensorer, kameror, LiDAR och radar och alltihopa grejer. Så det finns kameror här och det finns kameror där och det finns, hela fronten är full med olika avkännare. Sen går vi vidare och tittar här. Handtag, det här är då en konceptbil. Så den här är inte riktigt på riktigt. Här ska vi se. Ja, den har samma typ av handtag i alla fall som ES8. Stora, bra, fungerar bra att öppna bilen med. Går vi bakåt. Jag tycker att den här bakre delen har en kraftfull, nästan lite Saab-aktig känsla i sig. Och när man tittar på bilen över lag så känns den faktiskt också lite Volvo. Bilen är avskalad och enkel och klassisk design. Den här bilen började konstrueras 2020. Och nu så finns den alltså här som koncept och den ska börja säljas i Kina. Den ska komma till Norge och Tyskland sent nästa år. Så att utvecklingstakten är ju fruktansvärt snabb. Och det är en skojig sak också med Nio när man började 2014 som företag. Och när man tänkte så här, okej, vad ska vi göra? Vi ska göra bilar. Och då la man drivlinutvecklingen i England. För de är duktiga på det här med drivlinor och chassin och alltihopa. Man gick och la sin utveckling av mjukvaran i Kalifornien. Där man är bäst på det. Man satte ett designkontor, till exempel delvis i Tyskland tror jag. Och lite andra saker. Så man gick ju till de länder, eller där de har det bästa på just de olika sakerna. Så att de har kontor över hela världen. Specificerat just efter det man ska göra. Och William Lee är ju den grundaren till NIO. Och han gjorde sina miljoner då på att göra en sån här köp- och säljsajt för bilar. Och sen sålde han dem och han gjorde lite som Elon Musk. Sålde sitt första riktigt bra verk och sen började med bilar. Men hans ingång på bilar är inte teknik utan på upplevelsen av tekniken. Så han säger att han inte är tech-nerd-guy utan han är, tänker på människan. Och det här är ju naturligtvis lite PR-snack och så här. Och man bygger en bra story. Men det ligger någonting i det. För man har ju till exempel Nio Houses där man ska kunna vara och umgås. Man har en app som man ska kunna komma in på och umgås med varandra och kommunicera med företaget och så vidare. Så att det finns massor med olika saker som man gör på lite olika sätt. Också det här med att äga sin bil. Den här bilen kommer man kunna köpa med batterier eller utan batterier. Då leasar man batterierna. Och det är det som gör att den här bilen är framtidssäker. Och det skojiga är att de säger att 2023 så kommer den här bilen ha solid state batterier och gå 100 mil. Och om man nu har köpt en annan Nio, en ES8 till exempel, då ska man också kunna få de här solid state batterierna för de passar ju in i alla Nio-modeller.
Och det kommer komma också, alltså de andra nya modellerna från Nio som är lite mindre kommer kunna ha lite mindre batteripaket, så att de här swappingstationerna kommer ha lite olika batteristorlekar. Men det är framtidssäkring är naturligtvis att du kan ha, du får den senaste batteritekniken hela tiden. Dags att titta in lite grann, och här är handtaget. Det är faktiskt inte likadant som på ES8, utan det är ett bredare, större, rejälare handtag. Följ med nu. Det här är som sagt en prototypbil, så att den inte är funktionsduglig. Det första jag tänker på när jag sitter här, det är den här ratten som har väldigt mycket, tycker jag, Volvo-vibbar runt sig. Och det gäller faktiskt hela interiören. Det här materialet som istället för trä är en sorts återvunnen plast med en struktur på som känns trevlig i den här bilen. Nu vet man inte alls hur det kommer bli på riktigt, men här finns det ventilationsutblåsen. En liten prydlig skärm mitt på. Hi Nomi finns också med. Hoppas att hon blir ännu smartare lite längre fram. Samma fina lilla reglage för att växla, lägga in drive eller back och parkering. Men avskalat även här. Elegant. Och ja, rymligt faktiskt. Bakåtsikten är inte jättebra, men det blir ju så med låga rutor. Den här bilen kommer komma med en massa olika motoralternativ och en hel del olika batterialternativ förstås. Men den bästa kommer ju gå 0-100 på 3,9 sekunder, runt 650 hästar, 850 Nm. Den blir ju väldigt snabb, och som sagt med solid state batterier. Om man nu klarar av att göra det som man har sagt, så går den ju alltså 100 mil på enligt NEDC. Det kommer kanske i alla fall åtminstone gå 70-80 mil på riktigt om man trycker på lite grann. Så att det är, nu börjar vi prata om de här bilarna som elbilshatarna skulle kunna acceptera. Fyrhjulsdrift förstås, och som sagt det här smarta att man kan byta batterierna på en 5 minuter. Och att man är med på resan. Batterier, som sagt, jag har sagt flera gånger, det är väldigt, väldigt smart. Att du kan få den bästa batterierna hela tiden. Alltså, den här bilen är ju inte riktigt färdig än, så alla specifikationer finns inte klara än. Och exakt hur bra förbrukningen blir och så vidare, det vet jag inte heller. Jag har inte räknat på det. Men, och priserna är inte heller färdiga. Men man säger att den här i grunden kommer kosta runt så mycket som den här SUV:en. Så i Norge kanske en 600 000 i grundpris. Och sen går den upp någonstans, och vart det slutar vet jag inte. Men man säger att den ska absolut inte vara en sån här över en miljon kronors bil. Och då blir det lite tufft att vara Tesla och sälja Model S. Om den här bilen kommer en bit under 1 miljon med de här prestandarna. Och då kan det bli tufft också att vara Mersa EQS och så vidare. Den kanske inte har exakt samma fjädringskomfort som en Mersa, det tror jag inte. Men det vet vi ingenting om. Den kommer förmodligen också ha luftfjädring som går att ställa in och sådär. Så det blir säkert en trevlig bil att åka i. Jag ska titta i baksätet också. Baksätet är enormt mycket benutrymme. Så här sitter jag alltså bakom mig själv. Jag satt bra där framme. Så att jag har ju, jag vet inte hur mycket benutrymme jag har. Man skulle kunna ha någon sorts glidfunktion här och verkligen ligga ner. Den här bilen känns ju överlag och liksom designmässigt och detaljkvaliteten känns ju som en generation över ES8. Och den är ju det. Den är ju det som ES8 var den första bil som ni tog fram. Och nu har man kommit till liksom en generation till. Och det visar hur fort det går. Från 2018 som den här ES8 kom, och sen så den här 2 år senare. Och det är som en helt ny liksom generation, en helt ny känsla. Så att det, jag förstår inte hur fort det går. Men det gör ju tydligen det. Nio startar ju upp som sagt för att göra en upplevelse, bilarna på ett helt annat sätt. Och man var ju väldigt, väldigt optimistiska för början. Sen så 2018 så höll hela företaget på att gå konkurs. För man liksom fick inte igång produktionen så mycket, så att man måste få in pengarna. Och det är väl det som Tesla pratat om, produktionshelvetet. Hur svårt är det att gå från några tusen till flera tusen, 100 000. Så att i år kommer man, säger man, ungefär bygga 100 000 nio bilar. Och det är en bra ramp up, men det är fortfarande inte speciellt mycket.
Det har ju naturligtvis också lite med covid att göra. En sak som är lite annorlunda med Nio, det är också att man har äger inte sin egen fabrik. Så att man har liksom lejt ut produktionen till några som kan. Sen så 2018 så kom en stat i Kina in och räddade företaget. Satte in massa pengar. Och där i den staden som jag inte vet vad den heter, vi kan lägga en liten rad här, en liten text där vad den heter. Där kommer det nu, det byggs just nu en ny fabrik som ska kunna bygga 1 miljon bilar från 2023 tror jag det var. Så att det finns ju en väldigt, väldigt stor expansionsplan. Nu, den här fabriken ska inte enbart bygga nya bilar sägs det, men alltså, man vill ju bli väldigt stora och tittar vi på börsvärdet på Nio så är det i samma nivå som BMW. Så att marknaden har ju tagit och liksom gett de här kinesiska företaget cred. Fast man bara bygger ungefär 100 000 bilar i år så är man värda alltså, lika mycket på aktiemarknaden som BMW. Nu fluktuerar här upp och ner lite grann, men i alla fall. Det är ju liksom man gör ju en Tesla-resa med flera tusen procent så att säga, aktieuppgångar. Så att det är en kopia på många sätt och vis av Tesla, men en annan take på det. Och sen så får vi se hur om de kommer lyckas och vem som kommer lyckas bäst. Men en sak är helt säkert, att både Tesla och Nio sätter ju en press nu på de andra gamla tillverkarna som liksom kommer vara tuff och konkurrera med. Det är jag faktiskt säker på. Och det är skojigt. Det har ju aldrig hänt så mycket i bilindustrin som det gör nu. Så att vi fortsätter att titta på de här grejerna och vi längtar till de kommer. Vi ska få köra den här bilen om ett år. Hur snabb laddningen blir, det har vi ingen aning om. Som så mycket annat med den här bilen vad det gäller tekniken i designen vi ser. Men Nio säger att nästa år ska man ha 5000 batteribytarstationer i världen och 1000 av dem ska vara utanför Kina. Och i Norge ska det vara 22 stycken tror jag. Så att man går ju före där. Man gör ju faktiskt det som inte den vanliga bilindustrin gör. Man bygger laddinfrastruktursnätverken innan man börjar sälja mycket bilar. Och det tror jag är helt rätt och det är ett sätt att verkligen få en stor konkurrensfördel mot de andra. För okej, ska du välja bil och så kan du ha en bil som du kan åka och byta batteri på 5 minuter. Och även Nio ska ju också ha då snabbladdningsstationer bredvid de här batteribytarställena. Så de kommer ju bygga infrastruktur. Och det är det som jag tycker både Nio och Tesla, framförallt Tesla då, har gjort så fantastiskt. Att man skyndar ju på utvecklingen av elbilar och förenklar även för de som inte kan ladda hemma att ha en elbil i och med att du kan åka byta batteri eller att du kan ladda på deras laddnätverk. Och har du en bil som går 100 mil och du kan åka byta batteri, du behöver verkligen inte kunna ladda hemma då. Så att det är nytänkande som gör att det händer så mycket nytt och sätter fart på resten av gänget. Nio är ju ett av de enda kinesiska företagen som jag vet om, bilföretagen som är väldigt bra på storytelling. Och som man säger, berättelsen går så här, att grundaren William Li, han stod och tittade ut i sitt fönster på jobbet och tittade ut över Beijing och det var fullt med smog, man kunde inte se någon himmel och tänkte, det här måste vi göra någonting åt. Och då kom vi till logotypen och hans, alltså den här Nio-logotypen, det betyder då en blå framtid, en blå himmel. Så att hans vision var att vi måste kunna se himlen. Vi måste göra någonting åt det här. Alltså startar han Nio bilföretaget. Och det här är himlen och det här är jorden. Och vi ska komma ihop oss och vi ska liksom göra en bra framtid. Och Tesla, de säger ju att de ska inte göra bilar. De ska ju elektrifiera världen. Alltså göra en ren, fin värld. Så att de har ju ett mission. Och kanske är det så att de här företagen som har en story att berätta, så berätta någonting eller har någonting mer än att bara sälja bilar, kan vara de som får folk att som känslomässigt engagera sig och tycka att jag ska ha det här märket för de står för någonting annat än bara att köpa nya bilar. Så att det kan vara en stor fördel. Sen så har vi, om vi tittar på Nios största utmaning som jag ser det, det är att komma över en volym av producerade bilar så att man börjar tjäna pengar. Det var där som Tesla höll på att gå konkurs. När man inte fick ordning på produktionen och liksom
var pengarna försvann och fick inte in pengar. Så att det är den stora utmaningen, att se om ni verkligen lyfter ordentligt och bygger mycket bilar.